Hej och hjärtligt välkomna till XYZ-skolan på webben. Vi är nu framme vid den fjärde filmen i årskurs 8. Och du hittar fler filmer på vår hemsida www.matematikxyz.com. Den här lektionen heter 1.4 division av bråk. Och vi ska börja med att titta på division av heltal med bråk. Jag har skrivit upp ett exempel här. 2 dividerat med 2 tredjedelar. Och då kan man tänka som den här tjejen har gjort här, att hur många gånger får 2 tredjedelar plats i 2 hela? Ja, ritar man upp en bild som jag har gjort här bredvid så ser man 2 hela där uppe och här nere så ser man då att det får plats 3 stycken 2 tredjedelar i 2 hela. Men det här är lite omständigt att rita på det här sättet, så det är bättre att lära sig en metod. Och den metoden ska jag nu visa längst ner här. Vi börjar alltså med 2 dividerat med 2 tredjedelar. Och då ska man göra om de här 2 hela till tredjedelar så att vi får samma nämnare i täljaren och ner i nämnaren. 2 hela är lika med 6 tredjedelar. Därför att 6 dividerat med 3 är lika med 2. Och nu har vi tredjedelar både där uppe och där nere i nämnaren. Så att då kan vi skriva det här med ord. 6 tredjedelar som står i täljaren kan vi ju skriva så här. Och i nämnaren så är det ju 2 tredjedelar. Då kan vi skriva så här. Och varför gör jag då så här? Jo, därför att visa att det fungerar på samma sätt som om du skulle haft 6 kilo dividerat med 2 kilo. Vilket ju är lika med 3. Och det fungerar likadant här då om vi har gjort om så att vi har tredjedelar i täljaren och tredjedelar i nämnaren. Då får vi att det här är lika med 6 dividerat med 2, vilket är lika med 3. Så själva metoden här är alltså att man gör om till samma nämnare så att 2 hela här borta blir tredjedelar. Ja, då ska vi titta på division av bråk med bråk. Då har jag ett exempel här igen. Beräkna 4 tredjedelar dividerat med 2 niondelar. Och då ser ni att tjejen här då tänker att man ska skriva bråken med samma nämnare. För det gjorde vi ju i uppgiften innan och det är precis det vi ska göra. Och tittar vi på de här 2 bråken så ser vi att den minsta gemensamma nämnaren är 9. Så att det första bråket här behöver alltså förlänga med 3 för att vi ska få niondelar. Och 4 gånger 3 är lika med 12 och 3 gånger 3 är lika med 9. Så att 4 tredjedelar är alltså lika med 12 niondelar. Sen när vi har både täljaren och nämnaren i niondelar så kan vi skriva det här med ord. 12 niondelar dividerat med 2 niondelar. Och eftersom det är niondelar i både täljaren och nämnaren så innebär det att vi kan skriva att det här är lika med 12 dividerat med 2, eller 12 halver, vilket är lika med 6. Och då har vi bara en variant kvar och det är bråk med heltal. Och i det här fallet ska vi beräkna 5 sjättedelar dividerat med 2. Och precis som tidigare så ska man alltså skriva bråken med samma nämnare. Och tittar vi på vad det innebär då, så innebär ju det då att 2:an här ska göras om till sjättedelar för att det ska bli samma nämnare. Och 2 hela är lika med 12 sjättedelar, eftersom 12 dividerat med 6 är lika med 2. Sen skriver vi här i täljaren 5 sjättedelar, vilket vi har där, dividerat med 12 sjättedelar. Vilket i sin tur då är lika med 5 dividerat med 12. Sen går inte det att förkorta något mer så att svaret blir då 5 tolftedelar. Ja, då ska vi kolla på 3 stycken exempel. Och i A så har vi ett heltal i täljaren som vi då måste göra om till i det här fallet femtedelar. Och då är det lika med 20 femtedelar därför att 20 dividerat med 5 är lika med 4. Och sen hade vi 2 femtedelar i nämnaren. Där kan man sedan skriva om med ord. 20 femtedelar dividerat med 2 femtedelar. Vilket är lika med 20 dividerat med 2 som är lika med 10. Ja, i exempel B så har vi ett tal som är i blandad form i täljaren. Och vi behöver då först göra om det till bråk. En hel är ju 3 stycken tredjedelar plus den där tredjedelen gör att det är lika med 4 stycken tredjedelar. Dividerat med 4 femtedelar. Sen behöver vi se till att det blir samma nämnare. Då får vi förlänga 4 tredjedelar med 5 så att vi får 15 delar. Och 4 gånger 5 är 20. Och 3 gånger 5 är lika med 15. Sen ska vi göra om 4 femtedelar också till 15 delar. Då får vi förlänga med 3 för att det ska bli 15 delar. 4 gånger 3 är 12. Och 5 gånger 3 är 15.
Så då har vi gjort om det till 15 delar och sen kan vi skriva det med ord. 20, 15 delar. Dividerat med 12, 15 delar. Vilket i sin tur är lika med 20 tolftedelar. Sen kan man förkorta med 4 i det här fallet. Vilket gör att det är lika med 5 i täljaren och 3 i nämnaren. Då har vi alltså 5 stycken tredjedelar. Men det behövs ju bara 3 för att man ska kunna bygga en hel. Så att då gör vi det, vi bygger en hel och då får vi 2 stycken tredjedelar över. Sådär. Och i det sista exemplet så har vi ett heltal i nämnaren istället. Och i det här fallet så är det ju fjärdedelar då i täljaren. Så då måste vi om så att det är fjärdedelar även i nämnaren. 8 fjärdedelar är lika med 2. Därför att 8 dividerat med 4 är lika med 2. Sen kan vi skriva det här med ord. Då får vi 3 fjärdedelar dividerat med 8 fjärdedelar. Och det här är då lika med 3 dividerat med 8. Eller 3 åttondelar. Ja, sen är det dags att skriva svar. A var 10. B var en hel och 2 tredjedelar. Och C var 3 åttondelar. Ja, då ska vi avsluta den här filmen med att titta på ett exempel. Och längst till höger här så har jag tagit med en kommunikationsruta med lite punkter så att man vet vad man ska tänka på när man presenterar sin uträkning eller sin lösning. Emma och Sabrye har kokat 6 liter saft. Saften ska hällas i flaskor som rymmer 3 fjärdedels liter. Hur många flaskor blir det? Ja, då ska man börja med att presentera fakta. Så då gör vi det. Vi vet att volymen är 6 liter. Sen så räknar vi ut antalet flaskor. Och det gör vi genom att ta då den här mängden 6 och så dividerar vi det med 3 fjärdedelar. Eftersom varje flaska rymmer 3 fjärdedelar. Och då kommer vi få hur många flaskor saft det blir. Här har vi då en division. Och då behöver vi göra om så att täljaren skrivs i fjärdedelar. Det ska ju vara samma nämnare där. Och då blir det 24 dividerat med 4 är ju lika med 6. Alltså 24 fjärdedelar dividerat med 3 fjärdedelar. Och när vi gör den här uträkningen så får vi ju reda på hur många flaskor. Så därför måste vi skriva styck efter. Nu har vi både täljaren och nämnaren i fjärdedelar. Så då kan vi skriva ut med ord. 24 fjärdedelar dividerat med 3 fjärdedelar. Och glöm inte att skriva stycken efter. Och det här är ju lika med 24 genom 3 stycken. Vilket är lika med 8 stycken flaskor. Så. Om vi tittar på vår checklista här nu så har vi tecknat alla våra beräkningar. Vi har visat alla steg i lösningen. Och även skrivit ut enhet, vilket kanske borde ha varit med här. Till sist då ska man skriva svar. Det blir 8 flaskor med saft. Sådär, det var allt för den här gången. Men titta gärna in på vår hemsida www.matematikxyz.com. För där finns det nämligen massor med fler filmer att titta på. Hej då!